so much. Man skulle typ kunna få en hjärtattack av det alltså. Have you tried snooze? You've been around Sweden. Yeah, I tried this once. I was sick as a dog. I know you guys are hardcore. Nu jävlar hörni, det här är helt sjukt alltså. De har ställt upp allting här som att det är race på G. Och det är ingen här, jag smyger in. Man får inte vara här egentligen. Men jag tänker att jag måste visa er det här. För det här är helt jävla sjukt. Kolla här nu. Åh jävlar i helvetet. Det är så jävla sjukt. Men de här RB7 är ju mycket, mycket mindre än vad de är nu för tiden. Men den bilen det är den Sebastian Vettel vann VM i. Den här. Jag kan inte ta in det här. Jag måste vara lite tyst för att jag smyger in här. De vill inte att vi är här egentligen. Kolla på det här. Det här är alltså, den här vann Vettel VM i. Och Coulthard kommer imorgon och ska köra den här. Jag tänkte jag ska ta en bild med när jag sitter i hans bil och visst vaktar du den här bilen? Eller någon vaktar bilen 24 timmar om dygnet. Alltså det är liksom, du kommer ändå inte in här på området. Men även om det är någon som får vara här så måste någon vakta så att man inte... Ja, det är helt sjukt. Riktigt coolt alltså. Och jag pratade lite med dem igår. Och det här är ju som sagt Sebastian Vettels VM-bil. Ja, det där är en reservbil som de har med sig nu så ifall den här pajar. Den här har man för att starta bilen. Liksom ström. De värmer ju liksom vatten i motorn, glykolen in. Eller de har väl inte glykol, men de värmer vatten i motorn innan de startar. Alltså de måste värma upp olja och vatten innan de startar bilen. Och då använder de den här. Ja, men slick. Fan, den här vill jag ha. Jävlar vad ball. En vanlig cykel eller? Kolla här, de blåser kylan med däckvärmare. Ja, fan. Jag ska göra lite B-rolls på bilen innan de kommer här. Och här är riggen. Helt gigantisk. Alltså det är typ, de är ju typ så här 30 personer som måste åka med så fort F1-bilen ska någonstans. Jag ska smyga in här. Det går inte att överrösta den. Alltså förstår du kan skrika och du hör inte din egen röst. De har inte ens klippt till den. Det luktar så jävla gott också. De kör tydligen på vanlig soppa som man får tag i och lite etanol. Det luktar typ som en racebil som kör etanol. Fy helvete vad det låter. Va? Det är bara smällen, ja det är det. Alltså det där är på en annan nivå alltså. Fan, det är bara tryck i hela bröstet. How much did you rev there? How much did you rev there? 11,000 I think. I'll have to have a look. So not even close to the... Oh no. You wouldn't do it. Fy fan, 11 000 och den revvar typ 18. Fy fan vilka grenrör. Kolla på den här.
Vet du vad, den här kostar säkert 150 000. Kolla vad mycket snyggare. Jättefint. Det här är Chris from Red Racing. So tell me about this car. What is it? What can it do? So this is our 2011 RB7. Yeah, built to the regulations for that year. So it's a 2.4 litre V8 engine that can rev to 18,000 RPM. It's produces around 800 horsepower. 100 of that was from the system, which we don't actually use for the show car events because so it's only 700. 700, yeah. But it only weighs 640 kilos with the driver. So it's more than 1 horsepower per kilo. Yeah, yeah. That's so good. It's fast. 1.1 is pretty good, and that's even more. Yeah, pretty much all carbon fibre chassis, suspension, gearbox. Each year of car has a particular concept that one team will come up with, and then all the other teams sort of copy. So this year was the blown diffuser. So we call these the cricket back exhaust. So the air is pretty much going into the car and then out, or? So on these, obviously all the air is coming from the front, so it hits the front wing. That basically decides where all the air is coming around the car. The big trick on these was the air from the exhaust that was blown over the back of the floor. So when the driver took his foot off the throttle pedal, the engine acted as the fuel was cut and it acted as an air pump, so it was still pumping air over the back of the floor, creating downforce. So they were quite unique when they went around a corner. It was made quite a strange sound. So that was the real trick. They still use that technique. So they banned it this year after, and then we came up with a slightly different design where the exhaust then had to be up here. But then we came up with, on the RB8, it was called the coolaste exhaust. That had a channel down the bodywork here. Basically, all the air coming out of the exhaust then attached to the bodywork and basically did the same thing. So the exhaust is in there. So so you can see the exhaust in here, and then it exits here, and then this is part of it. This is just a cover, but the exhaust is in here. Yeah. So how can it withstand the heat? So this is a high temperature carbon fibre. So it's very expensive carbon fibre that can withstand 1,000 degrees. So these exhausts, when the engines run, they glow red. Oh yeah. Very, very hot. Fy fan. Vilken känsla. Okay, so what did you do? You might then just over, just watch the mirror behind you. I've done it in my dreams. Is it possible to put the headrest on next to the cleaner? Helvete! You might struggle with your shoulders. Oh, I can slide down further. Try. Fuck. Imagine being upside down and it's fucking burning. Huh? Not a good place to be. No. Herregud. I'm good. Yeah, good. I'm 190. Yeah. Works. Yeah, Mark Webber's, he was pretty tall. Yeah. Well, he's pretty tall. So what's all these things here? What's this lever here? So that's the brake box. So that on the this era car it was mechanical. Yeah, so now it's electronic. On the steering wheel. Yeah. Feels like I sat in a what do you call them? Like a jet. Yeah. Yeah. It feels like. Yeah, we've done some projects with Air Force and things, and when you look at the airplanes, a lot of it's very similar. Like all the finish of it, like the outside. Yeah. Looks the same. Yes. Fun. How can it be so cool just sitting in a car? Can I brake? Yeah. It's hard, huh? Yeah. I mean, it's not as hard as the race car. This is but it's harder than your own car. Can you tell me like the most important buttons here? This is traction control, huh? Yeah, so that's just for these cars. For the stars or? Just for the show cars. The traction control was banned. Well, it is banned on the race cars. This was just for, this is show cars, so it makes it easy to do donuts and things like that. Oh. And the fans as well. So the fans are just because these cars go a lot slower than the race cars. So it doesn't cool enough. Yeah, cool. We have fans on the radiator.
So yeah, you've got obviously the engine. That's your engine maps. That's quite an important one. You have qualifying modes and then race modes. Do you have like the rallycross cars when you launch it in the start? You have like if it's completely dry, you have the revs way higher. When you kind of let go. That's all down to the driver. Oh yeah. Okay. So there's no like there's like torque. So you've got torque and there's diff settings where they will change that for the wet to make it a bit easier. And there's different engine maps so it's not as aggressive in the wet. So it's spin, but the sort of throttle control and the clutch is all down to the driver. There's no real change. So I would probably be laying like this if I had a try. Even some of the drivers, they have to have pads on the side to help them with their neck. Yeah, it's really that bad. I saw a video with a Formula 1 driver when they were testing like the strength, and he said like, I don't know which turn, but Barcelona one turn was like the most horrible one. And it's like someone pulling your head. They have crazy neck strength. Huh? Det känns exakt som att sitta i ett jetflygplan, alltså ett vad heter det? Vad fan heter det? Krigsflygplan. En jävla Gripen. Fy fan vad snygg den är. Sa du, det är 50 år sedan första racet. Ja, just det. Och då var du här och var fotograf. Jag är fotograf. Och den kameran hade jag för 50 år sedan. Det finns ingen film här, det är filmen. Jag känner digitalt nu. Jag tog med den för skoj nu. Ja, det är skitcoolt. Och då hade man den här. Ja. Är det du? Ja. Kolla. 25 år sedan bara. Ah, så jävla coolt. Och du är 75 nu. 72. Vad är det här då? Termos med kaffe? Det är det långa betyget. Oj. Ja, man lär ju ha det här. Minns du det då? Som igår? Ja. Det har gått miltals ut. Ja, det här är ju historiskt. Och sen har jag faktiskt en sak till här. Som är lite häftigt. På den tiden var det ju fullt blås. Det var inga ljuddämpare. Nej, det var bättre då. Då har jag faktiskt mina gamla öronproppar. Åh jävlar! Du sparar allt. Nej, jag har gjort. Men det är vanliga sådana skum. Ja. Men var de från Marlboro eller har du satt lite själv? Nej. Det är Marlboro det som är giveaway. Alltså sådana Marlboro giveaways är ju värda pengar idag. Har du ingen mer Marlboro giveaway? Jo, dekaler, jag sticksar. Man ska ha lite merch, kepsar och kläder och... Var du fotograf, alltså bilfotograf? Nej, jag är bara... Men det är bara att du bor här omkring? Jag bor 2000 meter. Detta är filmen då. Som du hade i då? Ja, 4 nasar jag. Så har bilderna kvar från den? På den filmen? Nej, det var en. Ja, det är så jävla coolt alltså. Nu ska vi smyga in i garaget för nu kör Koltag. Good morning! Fy fan, det brinner ju i ögonen. Helvete. Jag frågade ju igår om man så här, om ni kör slut på något däck, tar ni med så kan man inte få ta ett. Bara, inte en chans. De tar med allt. Alltså allt de har liksom med sig. Även om det blir liksom brinner upp så ska de ha med sig det hem. De lämnar inga bevis på att de har det här. Still planning? Schedules? It's report for the factory. You're the planning guy? Yeah, small report. Yeah. Han är asbra. Han gillar Volvo. Han har ju massa... Han gillade 940s och 740s, men det måste vara diesel. Det har han gemensamt med raggarna här i Sverige. Alltså nu får vi bara be om att vädret håller ihop. För man vill ju att de ska åka slicks så att de kan ligga i ordentligt. Men vad gör de nu? De håller på och typ, jag vet inte om det är en jävla uppvärmningsprocess, men det är ett jävla hattande. Ja, men nu kanske de värmer upp och sen klipper de på ordentligt.
Alltså det luktar så jävla gott, det luktar så jävla bränt. Fy fan alltså, det här är en dröm. Känns som en dröm. Jag vill bara att han ska klämma ur den ordentligt en gång. Det är fan lite så här som teasing det här. En tjej som bara håller på och bara småpilla på, men man får inte göra det liksom. Fy fan. Alltså ni kan inte ens föreställa er. Det är många av er har säkert hört det så här på nära håll, men det här är oj. Mamacita. Fan, det är öronbedövande alltså. Vilken biljävel alltså. Fy fan. Fy helvete alltså. Jävla as. Alltså fy helvete. Alltså jag stod fan precis. Alltså det är ju så att man skulle typ kunna få en hjärtattack av det alltså. Fy helvete alltså. Det spränger hela huvudet på en. Alltså det går inte att stå utan öronproppar. Det går inte. Alltså det är så fint ljud. Eller ja, det är fint på flera sätt. Så att det typ kliar inuti örat. Alltså långt in. Det är helt stört. Nej, det är de här gamla Formel 1-bilarna. Det är, alltså jag vet inte ens. Det går inte ens att förklara. Gör allt er makt för att någon gång få höra en sån här bil. För att det är fan helt. Det går inte att ta in. Det går inte att ta in. De kör så jävla mesigt så att kopplingen har spruckit på F1-bilen. Jag tänkte vi ska spurta in här nu och kolla när de byter koppling på den. Vi kan ju ha missat det, för att jag antar att de gör det fort, men jag tror de värmer bilen först innan de byter den för att oljan ska rinna ut lätt. Tror jag vet inte. What happened? The clutch? Yeah, it's just worn it. It's not broken, it's just worn to a point that you don't want to take it in your food. Okay. It happens. So what do you do? Like just cool it down? Change cars. So that's that car now. Okej. Det här är ju liksom inte ultimat att köra så här med en F1-bil. Utan de håller bara på att göra starter. Alltså de kör så en liten bit, stannar, kör en liten bit, stannar. Så att han, du vet, på en sån här bil använder du koppling i starten på ett race. Sen använder du inte något mer. Inget mer. Så att nu liksom många starter, slida koppling. Och även så hade han åkt bakom jeepen, den här filmjeepen. Så hade han liksom behövt slida koppling för att den går för fort annars. Så att nu river de igång den här. Det går inte över, alltså jag kan skrika allt jag har. Det går inte att överrösta bilen. Det är inte så konstigt kanske. Det är sjukt för att vissa bilar kan det vara så, även SVJ så här. Om du står bredvid den och du skriker allt vad du har så hör du inte din egen röst. Det är så jävla mindfuck. Ja, nu går allt åt helvete. Nu har F1-bilen tappat avgassystemet också så... Ja, vi lär skruva på det här igen. Vilket jävla hemmabygge det där är. Han låter gött nu utan det här. Location här så nu ska de antar jag köra den här kurvan. Fan vad snygg den ser ut. Det är så jävla fett när de kör i bankade kurvor som lutar lite. Sjukt att de drar igång den med en jävla mutterknack typ. Kan inte man få dra igång den bara? Det är inte väl coolt. Eller byta ett hjul. Nu äntligen. Nu börjar jag bli glad. Alltså nu, det där är magiskt. Det är bara att han ska, vet hur fort han kan åka alltså. Däcken är varma och han kommer liksom ha feeling. Det är ingenting. Han åker kanske på 5% säkert.
Jag tror det blåser sin i helvete med de där. Men det var ganska bra tryck. Förstår att det hjälper att kyla bilen. Det är inte lätt att få de där shotsen, vet ni. Sekunder kan vara... Det tar liksom... Be careful, guys. Yes? I'll be standing here. Yeah. Thank you for taking care of me. Oh, that's fine. So who are these for? You know which driver it is? Yeah, there'll just be a variety of different sizes, so you'll see on the back. So this is before holiday coulthard, after holiday coulthard. Yeah. They've all got a name on the back, so we know. Okay. Here we have our GoPro kit. It's just all spares. It's all like, so yeah, you keep charge your cameras, keep your radios in charge. Douchebags. Tinnitus. Det bara sjunger i hela huvudet. Jag undrar hur många som spräckte trumhinnorna nu. Känner du? Det är något helt annat. Ha? Ja, men det är så att det sjunger i hela huvudet på en. Va? Visst är det helt sjukt? Ja, det där är inget bra. Var du beredd på det? Nej, absolut inte. Nej. Fuck. Växlar man eller? Själv? Nej. Du måste inte. Det är lite... Fan vad konstigt, det är annorlunda mot våran. Lite. Fan vad alla simulatorer är så olika. Men det tog ett tag att komma in. Eller hur? Men det var jävligt, det måste vara inställt på något så här ganska simpelt, alltså så att den inte halkar runt och, för att stämplar man fullt annars så går den runt. Ja, det känns lite. Bilen ja. Det här är typ de nya är ju typ, vad fan sa de? 20 cm bredare, 1,5 meter längre. 1,5? Ja. Yes, we made it to Denmark. For helvete. Fordi den divi kulde ska följa med Formel bilen för helvete, det gärna för fan. Något sånt. Fy fan vilket jävla väder. Va? Kolla på det här. Och när vi kom hit igår var det sjukaste solnedgången där. Jag kan lägga in en bild. Jag vet inte, vi har inte åkt långt från Sverige, men det är ändå så jävla bra väder. Och allmänt god känsla, det var fest här, rätt ner för gatan igår och det bara dunkade hela jävla natten. Bra puls, riktigt bra puls. Det är fredag, imorgon kör ju Red Bull Showrun då. Och de ska köra på Danmarks, Köpenhamns gator. Jag kanske inte sa, jag sa att jag var i Danmark, jag sa inte att jag var i Köpenhamn. Imorgon någon gång kör coulthard här på gatorna i Köpenhamn. Vi kommer vara där. Och Red Bull i Danmark har aldrig lagt mer pengar på ett evenemang någonsin. Så att jag förväntar mig, jag hoppas att det är sinnessjukt.
Det brukar vara när Red Bull håller på. Ja, idag ska vi ner och kolla på banbygget. Och 17:00 så ska jag prata med Coltard. Och jag har lagt ut på Snapchat så ni får ställa lite frågor om ni vill veta någonting. Nu är det för sent för er som ser det här nu, men följ mig på Snapchat. Jag lägger upp hela dagarna där, hela tiden. Marcus Dubois FMX, jag lägger en tagg här. Men nice, kolla vad fint det är, va? Nu har vi tagit oss till här där han ska köra. Det är en lång jävla raksträcka där han kan köra som en jävla idiot. Alltså fattar du kommer låta här. Sjukt bra. Red Bull Production. Otroligt temp här i Köpenhamn. 27 grader. Men det känns alltså... Ja, det är alldeles perfekt. Det är liksom... Lite vindig bris. Solen steker ju inte på en, det är det som är skönt. Så att nu... Alltså jag har ingen aning vad som händer. Vi ska gå och träffa upp alla här nu. Och 5:00 ska jag få prata lite med Coltard. Vi träffade ju igår och sådär och var med han, men han var ju i bilen och körde hela tiden så att det var lite svårt att prata med han. Men jag tänkte att nästa år hade varit roligare enligt mig, men får han dra några repor och oj, jättecoolt, låter coolt. Sen bara smackar de upp 3 husvagnar här. Ja, nu har vi lite wildcard här. Och då jublar folk. Den där har jag kollat på YouTube när de börjar bygga den där jäveln. Det är någon jävla Litaus som har den, tror jag. Bra trycken där, så jag tror att han kör en vanlig S58 i den. Alltså fast den är jätteombyggd. Yes! Lite drifting på det här så. Det trodde jag inte att han ska vara här. Men nu när jag ser det så makes sense. Det där kommer ju vara coolare än själva körningen. Hjälp mig! Det där är ju legendbilar. Originalmotorer. Vad sa du? Originalmotorer. Det är det? Ja, de kör ju på originalmotorerna i dem, men det är ju lite ombyggt. Men jag tror inte de öppnade. Alltså innan mätet original på en M4. Jag tror det inte de ska vara här alltså. Cool. Gracias. Så lite balter. Proffs. Jättebra. Proffs. Det där är Winter Edition som kommer nu. Sen vecka 36 i Sverige. Vinterpär. Vad är det? It's pear cinnamon. But we just call it winter pear because it... Ja, okay. Vinterpär. Väldigt vintrig. Var det nice då? Ja, gud. Smakar ju päron och lite så här kanel. Det är väl det de har i antagligen. Det är lite som en härasida. Ja. Smakar skitgod. Ja. Jag försökte tolka vad fan han sa på den. Var det god? Ja, den var god. Smakar päronsider fast med lite mer djup. Alltså mörk päronsider. Det ska varit lite större dock. Asfett. Klockrent väder när det är sol in i röken så här. Så jävla fett. De betalar för att åka med så där lite. Helt sjukt.
Kolla på den här, den var lite frän. Man byggde upp här. So, this is coming already. Is everyone ready for this? Yeah, ready for it. Vi har i alla fall fått äran här nu att prata med F1-legendaren David Coulthard. Så jag ska ställa några frågor här och några av er har ju skrivit till mig och önskat några frågor. Vad är det? Du får en chans att intervjua han, så kommer det jävla driftingbilar. Enda gången jag inte vet att de ska drifta, det är nu. Så gör de det. We just got to Denmark from Sweden. What do you think about Sweden? Because you have a girlfriend from Sweden, right? Yeah, absolutely. Well, look, Sweden has played an important part of my race career because 1990 was my first season racing in Europe in cars, and I won at a place called Knutstad, somewhere in Sweden. I don't know exactly where it is. And that was a big breakthrough for my career. And then, you know, here I am many years later. My girlfriend's from Gothenburg. I spent a bit of time there. I think it's, you know, this whole... I know there's a rivalry between Sweden and Denmark, but for me... Norway is worse. And Norway, yeah, all of you guys. It's a little bit like, you know, Scotland and England and Ireland. We're all kind of, you know, poking each other in the chest. But in the end, we all love each other. And this region, you know, Scandinavia is fantastic. Yeah, it is. Have you tried any of the new Formula 1 cars? I drove the hybrid Williams 2-3 years ago for a filming for the TV show that I work on. I've not driven the current Red Bull. Most of the show runs I do are in the V8s, which is the era that I raced. So this is a great sort of compromise when you're doing shows like this. You've got the noise, you can really sort of sense and feel the speed of the car, and you don't have the complication of a modern hybrid car. It runs like smoother and... Yeah, it does. It's smaller, it's lighter. You know, these cars were 605 kilograms. Modern Grand Prix car is, what, 800 kilos? That's a lot of weight, a lot of mass. Way bigger. Yeah, way bigger as well, yeah. So not so good for... Did you feel a lot of difference just from that little driving? Well, of course everything feels a little bit different depending on the car, but in the end the goal is the same. You know, there's a corner, how do I position the car to get the maximum performance out of its aerodynamics, its tires? So you feel, it doesn't matter what car it is, you feel even before you're really attacking the corner, where the grip is, how it reacts, what the car's doing. And once you've built up after a few laps, feeling where the car is, you can really push the limits. I guess that's what you get from a lot of years yes, experience. Exactly, yeah, absolutely. I guess you've driven a lot of Formula cars, and out of all, which one is your favorite? Well, I really enjoyed the 95 era of Formula 1. This is going way back before you were born. Oh, 95? You are 95, yeah. Okay. But you were just a little itsy bitsy baby, because it was a wide car with slick tyres, a V10 engine. It had a lot of torque, so it really felt to me like a Grand Prix car. As my career progressed, we went into narrower Formula 1 cars, the V8 engine. They restricted the RPM to 18,000, so you had to really work the gearbox to get the performance from the engine. And it just felt, it was still Formula 1, but it just didn't feel as well suited to how I like the 95 car. But in the end, you like whatever car gives you the chance to win. I can imagine. What is the most challenging track that you've been on? Or maybe it's just only one corner that's challenging. Well, there's many challenging tracks out there. If you take the extreme, something like Monte Carlo is the extreme, because the barriers are there, and if you make a mistake, you hit the barrier, it's over. So in terms of precision, somewhere like Monaco, Singapore, any of the street circuits really require a higher level of precision. But in terms of being really impressed by the performance, then places like Suzuka in Japan, that's a high-speed circuit, Spa in Belgium, Silverstone, you know, where you're really at very high speed through corners. That's super impressive in a Grand Prix car. Who do you think will be the top driver in 5 years? I think it will still be Max will play a part in that. In 5 years, I think Lewis will be retired. I think it's very unlikely that he would be, what, 43 by that time. Would that be a record? No, I think Fangio in the 50s was 48 or 49 when he won his last world title. But you know, that's a different sort of era. It was a different time. But I think that Max still has the potential to be around. He may not, of course. He may win another title and say, guys, I'm 25. I've achieved everything. Peace out.
Yeah, you never know. You never know. It's Formula 1. Yeah. I've seen that you've had the luck to go with the former rally champion Kalle Roman. Yeah, I'm a huge rally fan. Yeah. What did you think about that? That was an amazing experience. I've always been a big fan of rally, so I've been lucky enough to have been a friend with Paul McRae. Sadly, before he passed away, he was a Scottish world champion in rally. With Sebastian Loeb through Red Bull, we've hung out, we've done filmings together. Carlos Sainz Senior. So I've been passengers in these cars, but with Kalle as well. It's so impressive what rally drivers are able to do. More, I would say, so on gravel in a forest than snow and ice. Yes, it's a skill, but I think with the bankings, there's a certain feeling of, let's say, security. Tarmac rally, of course, very skilled, but I have to believe that if you do the stage enough, a guy that can drive a single-seater could be close. But on gravel, we have no chance of ever being as quick as a rally driver. They have a feeling, they have a confidence and a belief which is just really, really impressive. It's great. They actually have more grip on snow with the studs. Yeah, it's I know. crazy. Yeah. I've seen somewhere that you have the Valkyrie. What do you still have it, or? No, I actually don't have the Valkyrie anymore. I had the Valkyrie. I did everything I wanted to with the car in terms of took my son for a drive, took my girlfriend for a drive, got to enjoy the performance around Silverstone. But the reality is I live in Monaco and I'm not going to take it to the track all the time. As a day-to-day car, it's not practical. And in the end, because I live in Monaco, I just don't have the space to really make something that practical. I actually spend more time either on my bicycle or I have a scooter that I nip around on Monaco because you avoid all the traffic. Yeah. I hope I get there when I get older. Would be way cheaper. Yeah. Save yourself some tax. Yeah. But which one is your favorite road legal car? It can be anything. Yeah, well, I've always enjoyed the AMG cars. So I had a G there for a while. I've still got a 1984 G convertible, which manual box. I really enjoy to drive that. But I'm more about practicality and comfort. So I've got a GLS 63, big car, 7 seats, performance if you want it, and set up above the traffic. So I don't need to be sitting in a little sports car anymore to feel good about life. I read somewhere that you just wanted to bring the whole family to a restaurant, and the G-Wagon was good for that. Yeah, the G is great for that. Yeah, those are great cars. Yeah, absolutely. Have you tried it? I was in Graz, in Austria 1 week ago. There's like a G experience. It's crazy what you can do with those cars. Yeah. Now, I've done some off-roading. I've not been to that experience, but at the Red Bull Ring, they've got the ability to do all that. And these cars really never get used anywhere near their full potential. Thank you, David. Thank you very much. Have you tried snus? You've been around Sweden. Yeah, I've tried this once. I was sick as a dog. I know you guys are hardcore. You pop this. Mika, my old teammate, would do this. Kimi does this. But I tried it once, and I'm thinking, okay, it's menthol. It's not too bad. 1 hour later, I'm talking to the big white telephone. I was sick as a dog. Thank you for your time. No problem. And looking forward for tomorrow. Yeah, me too. Good luck. Go to bed early tonight, okay? Yeah. No you party. too. Yeah, I'm off to bed, yeah. Det är en ny dag och idag är det Red Bull Showrun och samtidigt så är det Pride-parad här. Det är så mycket folk, det är 28 grader, det är så mycket folk. Men det här, alltså du vet, det här älskar man ju. Och vara i en stad liksom 28 grader, 30,5. Ja, det känns fint alltså. Fan vad poliser och skit där då. Det är överallt. Det var inte dåligt med folk, hörru. Nej. Jag trodde vi skulle ha liksom så här superenkelt att komma in, men det var inte riktigt så. Nej, nu har vi fuskat oss in i kön, men vad fan, kön var 3 kilometer lång. Det är smockfullt in, jag trodde det skulle vara helt lugnt. Vi tog oss in, det var lite biljettstrul, men så mycket folk var det inte ändå. Va? Jag fattar inte ett ord danska. När jag sa åt han bara, det är varmt, han bara, skulle vi... Förstod du vad han sa? Vad sa han det? Jag bara...
Nu är de igång här. Jag får stå och filma skärmen för jag har inget presspass än. Hur varmt är det då? För varmt. Nej, var lite positiv. Du har velat värme. Jag håller på att tappa det helt. Nu kan vi gå in. Favoritsyssla. Stunt. Det är lite coolt när typ en skober kör, alltså cross. Det är coolt, för det här, ja. Nu ska inte jag vara sån, men så känner jag. Det var ju bara skit, det är nu det blir på riktigt. Alltså, när jag var där ute, motorcyklarna lät mycket. Alltså. Jag tror folk trodde att det var F1-bilen. Undrar hur mycket det här kommer låta här inne. Alltså. Helt sjukt. Aha! Äntligen! Varför de delar ut öronproppar. Alltså, jag tror inte folk fattar hur mycket de låter. Hur många tror jag fick ett så här abrupt uppvaknande med bara, hur fan kan en bil låta så mycket? Det är inte så en F1-bil låter idag. Nej, i första gången åkte ut bara så bara. Ja, men det är helt sjukt. Du kan ju inte stå nära den. Alltså du har ju sönder öronen. Ja, och tänk alla också som tänkt på terrorhotet idag. Ja, men du hör ju inte om de smäller av en jävla atombomb här. Ja, det var fett. Jävlar, han kör på alltså. Han kör. Jävlar vad han höll järnet bort här. Han sparar inte så mycket. Nej. Lyssna här nu. Vi sitter utanför i bilen. Kanske 200 meter från när de kör F1-bilen. Alltså lyssna hur det låter. Helt jävla stört ljud alltså. Får aldrig nog av det.